Visste du att det produceras ungefär 100 kilo honung på Stockholmsmässans tak varje sommar? Hej, jag heter Filip. Jag jobbar på Biurban med att ta hand om bikupor. I en bikupa bor ungefär 60 till 80 000 bin mitt i sommaren. Ett arbetsbi lever ungefär 6 veckor på sommaren. Ofta så dör det av att vingarna slits ut eftersom de flyger och hämtar pollen och nektar. En drottning lever upp till 5 år, men oftast så inte mer än 3 år. Bina känner av när det är dags att byta drottning. Och då föder de upp en ny drottning. För att hjälpa vildbin hemma i trädgården så kan man sätta ut stubbar som man har borrat hål i. Eller bygga små vildbihotell som vi brukar kalla dem. Då tar man lite olika material som vass och bark och det som finns i naturen helt enkelt. Och packar ihop det till en bunt. Så får bina själva hitta det utrymme som de vill bo i. För att hjälpa bina med mat, det vill säga pollen och nektar under sommaren, så ska man se till att man odlar växter som blommar under olika perioder av sommaren. Så att man har någonting som blommar på försommaren, någonting mitten på sommaren och förhoppningsvis någonting på sensommaren då, så att det finns mat till bina under hela säsongen. Och sen ska man gärna sätta ut ett litet vattenbad med stenar i trädgården där bina kan dricka. Smaken på honungen beror ju på vilka växter binen har hämtat nektarn ifrån. Bina kan ju flyga upp till 3 kilometer från sin kupa. Så att det kan bli en väldigt bred smakbukett på den här honungen då. Speciellt i den här miljön som Stockholmsmässans kupa står i. Där det är en väldigt varierad typ av växtlighet. Som gör då att honungen får en fyllig, blommig smak. I allt från hallon till lind. Om man vill bli biodlare så tar man kontakt med sin lokala biodlarförening som kan hjälpa en med ett medlemskap och ofta har grundkurser i biodling. Där kan man också träffa personer som kan vara ens mentor och hjälpa en genom ens första år som biodlare.